Nej, fan Börje, det här känns inte bra. Jag går. Du stannar kvar. Hade jag varit ensam på en sån här tangokurs så hade jag valt henne där borta. Och jag blir trött på dig, grabben. Hej. Eva. Christer. Vill du? Ja. Ska vi gå ut och äta? Har du sovit gott? Jaha. Sängen var inte för hård då? Nej, nej, men det verkar lite i benen efter tangon igår. Vi borde gå ut och dansa på riktigt någon gång. Jag lånar toaletten. Ska jag hjälpa till med någonting? Nej. Kom och sätt dig. Låt mig ta hand om dig bara. Vi kallar det här familjefrukt. Man skär upp den så här och så räcker den till alla. Ja, det var ju rätt trevligt. Drick ditt kaffe innan det blir kallt. Vi ska ju inte promenera sen. Vet du vad jag tänkt på? Jag tror att du skulle vara ännu stiligare med mustasch. Ja, det vet jag inte. Jo, se lite yngre ut. Nej. Sitt ner. Vi ska bara lämna tidningen. Ja. Trevligt att träffas. Hej. Jag har en sak till dig.
Var fick du den ifrån? Pojkarna samlade på dem när de var små. Nu ligger de bara här. Alla tyckte att du var så stilig och fin. Jaha. Skjorta och slips. Alltså ordentlig så. Skulle du inte kunna tänka dig ha något bekvämare på dig? Något mjukt och skönt. Jo, eller jag tycker väl inte. Trivs så här. Vänta, jag kommer snart. Tada! Ja? Jag tror inte att det kommer undan. Den där? Ja, du skulle se så himla mysig ut. Ja, det tror inte jag. Jo, men för min skull, snälla. Ja, det skulle passa perfekt. Men det är lite för liten, va? Nej, inte alls. Den passar, jag lovar. Se så, ta på dig. Nej. Vad fin du är. Den sitter lite fånigt, va? Nej, inte alls. Den ska sitta så här. Jättefint, så här hade alla på 70-talet. Inte jag i alla fall. Nej, men jag känner att den är lite mysig. Mm? Ja, lite kanske. Men jag vägrar gå ut igen. Va? Vad är det för tok? Det är klart vi ska gå ut. Ja, visst. Vänta här, jag kommer snart tillbaka. Ensam och känner vi fånig längre. Vad menar du? Ja, öppna! Herregud, som du ser ut! Ja, jag känner mig lite dålig idag. Tror inte jag kommer. Men det är ju sista lektionen! Det är ju fest! Ja, men Christer. Jag förstår att det med Eva var jobbigt. Men ditt liv måste gå vidare. Ta nu och klä om. Så drar vi. Jag bjuder på första ölen. Jag vill faktiskt inte alls gå. Vad kan det bli?
och dansa med mig?